Bostadsbolaget är ett av Göteborgs största allmännyttiga bostadsföretag med omkring 23 000 hyresrätter. Våra lägenheter finns i alla slags hus och områden, från kulturminnesmärkta byggnader i centrala stan till nybyggda moderna hus vid Älvstranden. På Bostadsbolaget ser vi långsiktigt på kundrelationer, boende och boendemiljöer. Tillsammans med våra hyresgäster utvecklar vi våra hyresrätter och moderniserar allmännyttan i Sverige. I Majorna har vi omvandlat ett av våra hus till ett boendekoncept som vi kallar Next Step Living. Där kombineras moderna bostäder med tillgång till gemenskap, aktiviteter och upplevelser i en inspirerande atmosfär. Om det här och mycket mer kan du läsa på vår hemsida. Välkommen!